Nej, det vore kul att dra på en strava. Så vi kan piska tiderna som finns. Ja. Här är tekniskt.
Den här vägen kör man inte så ofta. Lite kul. Grishålet. Han var ganska snabb snubben ändå på att gå upp, måste jag säga. Den där vägen brukar det kännas halvseg att gå ändå, eller cykla ner menar jag. Ja, vad skönt då. Det var skönt ändå. Hör, vi testar den här va? Vi kör den en bit. Jag hoppas det. Då får vi testa dämparna om de spränger. Men hörru, fan vad skönt det var underlag på något sätt att cykla på. Nej. Nej. Får vi uppgradera till ännu större skivor. Fy fan. Asså. Kan jag se fan på? Stack, back. Här är vi tre snabba pik vi ska börja röra på. Oj. Vad fan gör det? Måste ju vara det. Så här då. Det är ett jävla. Ja, just det. De skärar väl bara. Ja, men de ligger väl ganska länge. Jag tror de liksom packas ju ganska rejält. Så. Det var jävligt grann. Ja.
fortsätt eller? Nordingrå. Ja, vi kör dit. Testa skiten. Åh, gött. Trappen jag pratar om. Men här kan vi åka ner. Shake that booty. Det är bra. Shake that booty. Shake that booty. Tänkte en nypa en volt där. Nice. Vad har jag gjort?